Go Buster! Hallå där Buster! Buster ska åka en sväng med Scout. Titta, där är Tony lastbil. Buster och Scout följer efter Tony för att se vart han ska åka idag. De har så roligt tillsammans. Knasiga Scout. Buster glömmer att titta på vägen. Akta dig Buster. Det var nära ögat. Se dig för Buster, du höll på att köra in i Tony. Oj, titta! Det är ett hål i vägen. Och Tony är på väg rakt emot det. Åh nej! Hålet fick Tonys dörrar att öppnas. Akta er, Buster och Scout. Det ser ut som om paketen skulle kunna ramla ut. Nu börjar paketen flyga ut i vägen. Jag tror inte att Tony har märkt något. Ett till paket är på väg att trilla ut. Wow, vad snabbt tänkt du var, Buster. Bra fångat. Här kommer det till. Bra gjort, Scout. Snyggt jobbat. Åh nej! Försiktigt, Scout. Scout tappar kontrollen och glider av vägen. Hennes paket hamnade uppe i trädet. Och titta! Tony måste stanna vid rödljuset. Det ger lite extra tid. Skynda dig, Buster. Du har inte mycket tid på dig att lämna tillbaka paketen. Snyggt, Buster. Nu måste ni bara komma på hur ni ska få in lådorna i lastbilen igen. Scout verkar ha fått en idé. Bra jobbat, Scout. Du kan använda träskivan som en ramp. Sådär, ja. Här blir det perfekt att lasta på paketen. Vilket samarbete. Nu kan du stänga dörrarna, Buster. Precis när ljuset slår om till grönt. Nu kör Tony iväg. Han kommer då aldrig få veta hur nära det var att han förlorade alla sina paket. Bra gjort, Buster. Bra. Titta, där är Buster, vår gula favoritbuss. Men vänta, du visste inte lika lysande gul som du brukar vara. Du, Buster, jag tror du behöver ett nytt lager med färg. Du ser lite sjaskig ut. Vilken bra idé. En tur till färgaffären löser problemet. Det där ser ut som en nöjd kund. Buster längtar efter att få ett nytt och fräscht lager med gul färg. Han kommer att se nästan ny ut. Men vad var det där? Det skrämde dig lite, va, Buster? Åh nej! Buster har stökat till bland färgburkarna. Jag tror inte att han märkte något. Kommer det där att vara rätt färg? Här kommer Buster i ett nytt fräscht lager med gul. Åh nej! Det där är ju inte gult. Nu har Buster blivit röd. Men jag tror inte att han har upptäckt det än. Ta en titt på dig själv, Buster. Nu är det en röd buss. Fort tillbaka till färgaffären. Oj då. Nu välter du ner alla burkarna. Hur ska du kunna veta vilken färg som är vilken? Nu kör vi! Åh nej, det där blev inte riktigt rätt. Nu är Buster blå. Jesse verkar väldigt förvånad. Ja, det är för att du är så väldigt blå, Buster. Den här gången kanske du blir gul. Fortfarande inte gul. Nu är Buster grön. Titta vad förvånad Tony är. Fjärde gången gilt. Blunda nu och önska dig en gul Buster. Åh nej! Jesse och Scout känner fortfarande inte igen dig, Buster. Nu har Buster blivit rosa. Vänta, Buster. Jag tror inte att det där löser något. Buster, den regnbågsfärgade bussen. Undra vad Robin tycker om det här. Vilken färgburk ska han välja? En av dem måste vara gul. Sanningens ögonblick. Sådär, ja. Där har vi den Busterbuss som alla känner. Med ett fint blankt lager med gul färg. Det där var verkligen ett färgstarkt äventyr. Woohoo! Nu ska Buster ut och leka. Akta dig för den röda färgen, Buster. Oj, Buster körde rakt igenom den. Titta, Buster. Nu har du målat röda streck med däcken. Jag tror att Buster har fått en idé. Bra jobbat! Du har målat en cirkel. En cirkel är rund. Det är samma form som ditt hjul har, Buster. Nu har du färglagt cirkeln, Buster. Det är en röd cirkel. Och hej, Scout! Kom och lek med oss. Vi målar olika former. Vad är det för form som Scout målar? Det är en kvadrat. En blå kvadrat. En kvadrat har fyra lika långa sidor. Hallå där, Digger. Digger vill också måla former med Buster och Scout. Vilken form tänker Digger måla?
Digger är inte lika snabb som Buster och Scout. Det gör inget. Digger är nog färdig snart. Det blev en triangel. En triangel har tre sidor. En gul triangel. Det tog så lång tid för Digger att måla sin form att Buster och Scout somnade. Vakna nu, hörni. Vilka andra former kan vi måla? En grön rektangel. Bra jobbat, Buster. En guldstjärna. Den är ju fantastisk, Scout. Och ett jättefint rosa hjärta. Digger målar en diamant. Och wow, titta på alla färgerna. Vilken underbar regnbågsdiamant. Vad många former och färger. Det var jättekul att skapa så många former. Hej Buster, det där var en fin blomma. Vilken härligt solig dag det är. Buster är jätteglad idag. Och titta där, ett saftigt rött äpple. Skynda dig nu Buster så att du inte kommer för sent till skolan. Lektionen har redan börjat. Fort! Åh nej, läraren gillar nog inte att du kommer för sent Buster. Nu måste du verkligen hänga med i undervisningen. Idag ska de köra mellan konerna. Där kommer Robin. Lyssna nu Buster, bli inte distraherad. Aj då, läraren ser inte alls glad ut. Nu ska de köra mellan konerna. Orange buss får börja. Lugnt och fint, sådär ja. Läraren ser nöjd ut. Nu är det din tur Buster, lycka till. Oj, lugna dig Buster. Du välter omkull alla konerna. Försök hålla dig innanför dem. Aj då, det var inte så där du skulle göra. Så går det när man kör för fort. Läraren är väldigt besviken. Skoldagen är slut och det är dags för alla att gå hem. Jag tror Buster är ledsen för att han inte gjorde som han skulle på lektionen. Han kanske borde åka tillbaka och säga förlåt till läraren. Läraren ser jättetrött ut. Det har varit en lång dag för henne också. Jag tror att hon behöver lite uppmuntran. Så vad kan du... Äpplet! Bra tänkt, Buster. Väldigt snällt av dig. Och du muntrade upp läraren. Kom igen, Buster. Den här gången klarar du det. Lugnt och fint. Just det. När du koncentrerar dig kör du väldigt bra, Buster. Du klarar det. Det var duktigt, Buster. Bra jobbat. Det är en fin och solig dag och Buster vill leka utomhus. Men vad nu? Hans leksaker är utspridda över hela golvet. Buster vet att han måste plocka upp dem, men han vill så gärna gå ut och leka. Oj! Buster plockar upp leksakerna supersnabbt. Men inte så noggrant. Nej men oj, nu välte han glaset. Och när han skurar blir det vatten överallt. Sen går Buster ut och leker. Vad var det? Mamma halkade i allt vatten. Oj då, rummet är ju fortfarande jättestökigt. Buster känner sig dum för att han städade så dåligt. Men han kan gott göra det. Han behöver bara städa ordentligt och ta tid på sig för att det ska bli bra. Mamma och Buster kan göra det tillsammans, som om det var en lek. Hushållsarbete är mycket lättare när man gör något roligt av det. Och det går mycket snabbare när man samarbetar. Sådär! Buster torkar till och med upp juicen han spillde ut. Perfekt! Äntligen är rummet städat. Nu kan Buster och mamma gå och spela boll tillsammans. Hurra!
Dagen är slut och nu måste Scout lämna tillbaka skolblomman hon har tagit hand om. Vems tur är det att ta hand om den nu? Hurra! Det är ju Busters tur! Buster kör väldigt sakta. Han vill ta hand om blomman ordentligt. Nu måste han säga hej då till Scout och Ash. Oj! Försiktigt, Buster. Det där var nära ögat. Buster är så glad att han får ta hand om blomman att han gör en teckning av den. Den får till och med äta middag. Jag tror inte att den gillar morötter, Buster. Den behöver vatten istället för att kunna växa sig stark. Men nu är det läggdags. God natt, blomman. Nästa morgon längtar Buster efter att få gå till skolan. Försiktigt, Buster. Du får inte välta blomman. Åh nej! Blomman gick sönder. Vad gör Buster nu? Han gömmer den, för han tror att han ska få skäll. Buster låtsas vara sjuk. Men han har ingen feber. Åh, nu förstår mamma. Buster vill inte gå till skolan med den trasiga blomman. Det känns som att han har svikit allihop. Men mamma vet vad de kan göra. De planterar blomman i en helt ny kruka. Den är nästan ännu finare nu. Sådär, så gott som ny. Buster tar med blomman till skolan igen. Alla tycker att den nya krukan är jättefin. Bra jobbat, Buster. Nu är det Ash tur att ta hand om den. Hurra! Hallå där, Buster. Vad har du där då? En glasstrut. Den ser jättegod ut. Vad är det, Buster? Åh, du har fått en lös tand. Det var inte bra. Jag tror att Buster har ätit för mycket socker. Åh nej, det där måste göra ont. Stackars Buster. Ah, bra idé, Robin. Buster måste gå till tandläkaren och undersöka sin lösa tand. Åh, kom igen, Buster. Det är inte så farligt. Det där ser ut som en mumsig klubba. Men den är nog inte så bra för din onda tand. Åh, det där såg ut att göra riktigt ont. Vad ser som ett äpple, Buster? Något med mindre socker i. Jag tror inte att Buster vill äta någonting just nu. Oj då, tanden gör fortfarande ont. Stackars Buster. Så här kan han inte ha det. Just det, Robin. Flyg och hämta hjälp. Titta där. Det är ju Amber Ambulans. Hon vet vad man kan göra. Var inte rädd, Buster. Amber kan hjälpa dig. Du måste bara vara modig. Gapa stort. Kom igen, Buster. Gapa riktigt stort nu så att Amber kan se din tand. Får vi ta en titt? Ja, det där ser ut att göra väldigt ont, Buster. Snart kommer du tappa din första mjölktand. Sen får du dina vuxentänder. Amber har ett bra tips. En tandborste. Kläm ut tandkrämen ur tuben och borsta fram och tillbaka. Så är jag, Buster. Riktigt rent och fint. Så sköljer man. Det är väldigt viktigt att sköta om sina tänder. Bra jobbat, Buster. En påse is lindrar smärtan. Sådär ja, där ser du. Det var väl inte så farligt, va? Tack, Amber. Åh, wow, titta, Buster. Din lösa tand har ramlat ut. Nu känns det mycket bättre, eller hur? Och snart får du en ny tand på samma ställe. Bra jobbat, Buster. Du var jätteduktig. Det är höst. Och Buster Buss och hans vänner är ute och leker. Titta vad många löv som faller från träden. Vad nu då? Jag tror att Scout har tänkt ut en lek. Jaha, Scout vill leka kurragömma. Vilken bra idé. Du får räkna, Buster, medan de andra gömmer sig. Tony lastbil gömmer sig i ladan. Jesse Jeep gömmer sig under en låda. Diggly grävskopa tänker gräva ett hål bakom buskarna där. Fort, Scout! Du måste gömma dig någonstans innan Buster har räknat klart. Men var? Tre, två, ett. Nu kommer jag! Var är alla?
Nu ska Buster leta. Är det någon som gömmer sig i ladan? Ja, du hittade Tony lastbil, Buster. Här ligger några lådor. Är det någon som gömmer sig här? Nej, tyvärr. Vänta lite. Följer den där lådan efter dig, Buster? Det måste betyda att... Ja, du hittade Jesse Jeep. Bra jobbat. Men de där buskarna då? Någon som gömmer sig där? Titta, där är Robin. Oh, såg du det där? Jag undrar om... Just det! Du hittade din grävskopa, hurra! Då är det bara Scout kvar. Jag undrar var hon gömmer sig. Vänta, det är något konstigt med den där lövhögen. Där är hon ju! Bra jobbat, Buster. Du hittade alla dina vänners gömställen. Hej, Tony lastbil. Tony verkar inte riktigt hålla blicken på vägen. Titta, där är Frankie Groda. Han vill säga hej. Akta dig, Tony. Oh, det var nära ögat. Åh nej, Tony verkar ha tappat några av sina paket. Du måste vara försiktig nästa gång, Frankie. Tony körde nästan på dig. Vilken busig groda. Titta, Tony har lämnat kvar några paket. Det ser ut som en flaska med badskum. Frankie har fått en jättebra idé. Oj, vad han rullar. Var ska du rulla nu då? Det kommer bubblor i flaskan. Titta, där är Buster Buss. Jag tror att Buster vill se vart Frankie ska ta vägen. Nu är det ännu fler bubblor. Det ser ut som om du har fått ett par bubbelglasögon, Buster. Hej, Scout. Du kan väl också följa med på bubbeläventyr? Scout vill leka i bubblorna. Bubblorna flyger omkring överallt. Vilken tjusig hatt, Scout. Vad rolig du ser ut med mustasch, Buster. Frankie verkar vara på väg rakt mot sjön. Jag tror busgrodan har fått en idé. Han rullar ut i vattnet. Oj, vilken fart han har. Nu är det bubblor överallt. Wow, han har gjort ett bubbelbad. Titta på alla bubbliga bubblor som bubblar. Kom igen, Buster och Scout. Hoppa i. Oj, vad kul de har med alla bubblorna. Frankie är bubbelkaptenen i bubbelsjön. Här kommer Scout med ett jättestort bubbelsplash. Oj, vad mycket bubblor överallt. Åh, var tog Frankie vägen? Där är han. Nu är det nog dags att åka hem. Hej då, Frankie. Tack för ett bubblande äventyr. Det är en kall vinterkväll. Vad håller Buster på med? Oj, wow! En teckning med fyrverkerier på. Det är så spännande, för ikväll ska Buster få se en riktig fyrverkeriuppvisning. Men vänta, det är något han har glömt. En skön varm mössa. Sådär ja, nu är det dags att åka och titta på fyrverkerierna. Oj, vad var det? Fyrverkerierna låter väldigt mycket. Oj då, nu blev Buster rädd. Han tycker inte om starka ljud. Åh, stackars Buster. Han darrar ju. Vad gör mamma? Aha, Busters leksaksbil låter också mycket. Men den är inte läskig. Vad är det där för starkt ljud? Det är morfar med en fotbollsvisselpipa. Buster älskar fotboll. Det ljudet stör honom inte heller. Vad är det där för starkt ljud? Åh, det är popcorn som poppas. Buster älskar popcorn. Det ljudet är inte farligt. Wow, vad vackra fyrverkerierna är. Det kanske inte är så farligt med starka ljud ändå. Buster ska försöka en gång till. Wow! Titta vilka färggranna fyrverkerier! Där
kommer Buster och Scout. De älskar att leka i alla lerpärlarna. Nej men oj! Stackars Scout känner sig lite sjuk. Åh, det gör inget. De kan leka imorgon istället. Buster kommer in och ska ta sig något gott. Nej men oj, han har inte tvättat sina leriga däck innan han äter äpplet. Det var inte så renligt. Dessutom har han lämnat leriga hjulspår överallt. Nästa morgon kommer mamma in och ska väcka Buster. Oj då! Buster ser inte alls frisk ut. Stackars Buster! Oj, han har hög feber. Han måste stanna hemma idag för att krya på sig. Nu är det dags för medicin. Buster tycker att den ser äcklig ut, men mamma vet att den kommer göra honom frisk. Såja, det var väl inte så farligt. Nu måste Buster bara vila. Nästa morgon mår Buster mycket bättre. Scout mår också bättre. Så nu kan de gå ut och leka igen. Men vänta. Mamma säger att de måste tvätta händerna först så att de inte blir sjuka igen. Bra jobbat allihop. Vänta. Mamma fick en ny idé. De kan ha på sig munskydd också, så de inte blir sjuka. Sådär! Nu kan Buster och Scout leka ute igen. De tycker det är så skönt att må bra igen. Nej men hejsan Buster! Oj, titta, en fotboll! Där kommer Scout. Hon vill spela. Snygg spark Buster. Bra där Scout. Vem är det som kommer körande där? Det är Tony lastbil. Åh nej Buster, var försiktig med vart du sparkar bollen. Akta dig för Tony. Aj, det där måste ha gjort ont. Hoppas Tony mår bra. Buster, du måste vara mer försiktig. Akta dig för spiken. Åh nej, den punkterade Busters däck. Titta Scout, Tony lastbil behöver hjälp. Jag vet vem vi ska hämta. Hurra! Amber ambulans! Bra jobbat, Scout. Det har verkligen hänt mycket idag. Jag hoppas du kryar på dig snart, Tony. Åh, Buster, det där ser ut att göra ont. Var inte ledsen, det var bara en olycka. Tony är i trygga händer och Amber kommer snart tillbaka. Titta, Buster, där är Amber. Nu ska du få hjälp. Hon tar med Buster in i garaget. Nej men oj, vad Tony ser frisk ut. Buster får ett nytt däck. Klappat och klart. Åh Buster, en olycka händer så lätt. Var försiktig nästa gång. Snygg spark, Buster! Åh nej, inte nu igen. Men nu är Buster försiktigare. Titta till vänster, titta till höger. Så där ska det se ut. Bra gjort, Buster! Här då, Buster! Hallå där, Buster! Det är visst en varm dag ute i öknen. Oj, titta där borta! Ett stort berg med rök som stiger upp från toppen. Vad var det? Det är Ritas sportbil. Hon susar iväg mot det rökiga berget. Jag tror att hon vill köra i kapp. Buster och Rita susar genom öknen tillsammans. Rita är snabbare. Kom igen Buster, du klarar det. Buster använder rampen för att hoppa efter Rita. Det var en rolig kappkörning till toppen. Men titta, vad är det? Het flytande lava. Jag tror att det här är en vulkan. Den kan få ett utbrott när som helst. Oj Buster, akta dig för stenen. Åh nej, den föll ner i lavan. Inget hände. Åh nej,
Jag tror vulkanen får ett utbrott. Fort hörni, åk därifrån. Åh nej, vulkanen skjuter upp eldkulor. Akta er, de är jätteheta. Åh nej, Rita har fastnat i sanden. Buster är modig. Han tänker hjälpa sin nya vän. Bra gjort, Buster. Skynda er. Kör därifrån nu. Fortare, fortare. Det var nära ögat. Här kommer Ashley brandbil. Hon ser inte glad ut. Hon måste släcka alla bränderna. Buster och Rita säger ingenting. De startade inte utbrottet med flit. Det där var nära ögat, men Buster fick en ny vän på köpet. Hej då Buster, hej då Rita. Hej Buster. Det verkar roligt att köra genom lerpärlarna. Du får ju lera överallt. Och vem är det här? Det är Terry Traktor. Han är lite försiktigare än Buster. Buster tycker det är jättekul att susa genom alla pärlarna. Åh nej, han är på väg rakt mot Terry Traktor. Det var nära ögat. Var försiktig, Buster. Pölarna är väldigt hala. Oj då. Nu är Terry Traktor sur på Buster. Nu sticker han iväg igen. Se dig för den här gången, Buster. Akta! Åh nej. Buster sitter fast. Vad dumt, Buster. Hur ska han lösa det här? Nu går solen ner och det börjar bli mörkt. Hoppas Buster klarar sig. Titta allihop, där är Terry Traktor. Han kanske kan hjälpa till. Men Terry verkar inte särskilt glad. Kan du inte hjälpa Buster, Terry? Han behöver bara en rejäl knuff. Klarar han det? 1, 2. Sådär ja! Hurra! Tack, Terry. Åh, Buster. Vilken tur att Terry Traktor kunde hjälpa dig. Hej då, Terry. Hej då. Hallå där, Buster. Oh. Vad är det där? En fotboll? Ha? Titta, Buster. Alla dina vänner är uppställda för en fotbollsmatch. Och de behöver en spelare till. Var med, Buster. Det här kommer bli superkul. Avspark. Åh, för långsamt, Buster. Nu ska CJ cementblandare skjuta bollen. Kan Jesse Jeep ta den? Kom igen, Jesse, du klarar det. Åh, nästan, men mål! Snyggt skott, CJ. Fin nick där, Buster. Vilken spark, Scout. Snygg blockering, Digger. Scout har fintat bort bollen från Digger. Scout sätter fart mot mål. Heja, Scout, du klarar det. Ingen kan tackla henne. Mål! Bra jobbat, Scout. Jesse till Scout. Scout skickar vidare. Snygg spark, Digger. Direkt till Bandit. Oj, det var väl lite fult, Bandit. Kommer Bandit göra mål? Kan Jesse ta den här gången? Åh nej! Jesse spräckte bollen. Är det slutet på matchen? Åh, vilken tur. Otis har en reservboll. Matchen fortsätter. Nu börjar det verkligen hetta till. Buster tänker göra en rusning mot målet. Åh nej, Bandit Buss knuffade Buster. Det var oschysst. Vilken bra domare du är, Robin. Nu får Bandit rött kort. Han blir utvisad av Robin. Det är sånt som händer om man inte är schysst. Nu ska Buster lägga en straffspark. Kom igen nu, Buster. Mål! Du klarade det, Buster. Ni vann matchen. Och ni fick en fin pokal också. Vad roligt det här var. Hallå där, Buster. Vad är det där för affisch? En brandbil. Visst ser det spännande ut. Titta, det är Ashley brandbil. Jag tror att Buster vill gå med i brandkåren. Kom igen, Buster. Nu måste du göra dig i ordning för din första dag på jobbet. Några små förändringar och...
Wow, titta där! Buster har blivit en riktig brandbil. Han har en stege, en siren och en vattenslang. Oj då, brandlarmet! Det brinner någonstans. Ashley måste åka och släcka branden. Stanna här, Buster. Oj, där kommer hon i lastbil. Akta dig för pölen! Nej! Den fallande lådan fattade eld! Vid brandstationen! Vad ska vi göra nu? Fort, Buster brandbil! Du måste släcka elden! Åh nej! Branden har spridit sig till taket! Fortsätt spruta vatten, Buster! Hurra! Robin vill hjälpa till! Och nu är Ashley tillbaka! Ni klarar det om ni samarbetar. Två brandbilar är bättre än en. Äntligen är branden släckt. Snyggt jobbat, Buster och Ashley. Titta, där är den där affischen igen. Men nu är Buster med på affischen. Wow, vilken hjälte du är, Buster.